någonting annat. Man vill inget annat än att bara dansa. Musiken kan ta en till andra ställen. Ställen man bara har drömt om tidigare. Ställen man aldrig trodde fanns helt enkelt. Tack. Nästa låt heter Breakfast in Bed från vår EP Bed and Breakfast. Världens bästa poplåt. Hardy Nilsson, han säger net common paper. Det var du som du ringde. Du som är Björne va? Björn. Precis. Har ni tänkt? Ja visst, köp det. Tack för en jävligt bra spelning grabbar. Ja. Det var jävligt starkt alltså. Speciellt när ni gick in i det där medligt och spelade med ryggen mot publiken. Yes alltså, sa jag. Det var... Det lät rätt illa på scenen. Det är sällan jag säger det här va, men ni gör stor popmusik. Jaha, tack. Stor popmusik. Det är Moax, Motown, Motala, inga grejer va. Så ni hamnar förmodligen på omslaget va. Okej då. Niklas. Varför kallar ni er för Brand? Det är en ironisk grimas kanske till band så som Farbror Blå etc, etc, etc. Är det en referens till Manchester-scenen på 80-talet? Stone Roses, Ian Brown, sångaren kanske? Eller? Ja, så vi heter Brown och det är liksom... Ja, precis. Det var vad jag var ute efter då. Rubrik. De kallar sig Brown och menar det. Tack grabbar. Vad är det bra där eller? Jag har en deadline att passa mig så att... Ska du ta några bilder eller? Ja, kul.